Ja, hej, det här är då Marie. Jag tänkte så här, ja, tondret. Ja, men ja, kör på. Mm. Ja, nu står vi där, jag är Marie och vi står här utanför Ludvig Ekströms hus. Alltså mitt huvudvittne till reportaget jag håller på att göra. Och det var då han och den enda som överlevde den här kvällen. Alla hans kompisar dog av mystisk död. Vi går och pratar med Tja. Hej, är du som är Ludvig Ekström? Ja, det stämmer. Marie heter jag. Vi har inbokat intervjutid nu. Ja, jo. Sen kom in. Tack. Var ska vi sitta någonstans? Syras kille. Vi kan nog sitta här inne i mitt rum kanske. Okej. Okay. Jag kan... Vi kan sätta oss någonstans. Ja, absolut. Mm. Här. Jag stänger bara av så kör vi. Vad hände? Nej, alltså vad som hände, det är ingen som riktigt vet egentligen. Vad som har hänt, det kan ju ha varit vad som helst egentligen. Så man kan ju bara spekulera i vad som har hänt. Det var ju inte något som kändes planerat. Eller alltså, det var, man var ju chockad, det var man. Det var ju liksom, man förstod inte att det var sant riktigt. Stugan i skogen brukar vi brukar vara i den ibland. Och sådär, på festa lite sådär. Och ja, på somrarna brukar vi övernatta sådär. Så det var väl liksom, jag vet inte, kanske skulle dit och städa eller något sånt där. Jag vet inte riktigt vad de hade för sig. Alltså första intrycket när man läste om det var ju att det var en lönnmördare liksom. Som var där. Hur mår du idag? Ja, alltså det... Man har ju mardrömmar. Vadå för mardrömmar? Va? Vad är det för mardrömmar du har? Eller har det med kvällen i stugan att göra? Vadå mardrömmar? Ja, du sa att du hade mardrömmar. Är de kvällen i stugan? Var du där kanske? Nej, alltså alla har väl mardrömmar ibland. Så det är inte vanligt längre alls. Skårmila heter det. Det är en liten ort som ligger mitt i Sverige. Man säger det... Ja, det är min syras kille, Henrik. Han brukar komma hit ibland och... Spela tv-spel bara. Ludvig. Mm? Tänkte om vi kunde ta en promenad sen och så du kan visa oss runt lite. Mm, absolut. Vart ska vi gå? Vi tar en cig först och kan vi prata om det sen. Mm. Mm. Så. Ja. Kan visa oss runt lite. Ja, jag vet inte vad det finns att visa. Så du saknar inte dina vänner liksom? Du undrar inte varför de inte kom till skolan nästa dag eller sådär? Ja, men jag läste i tidningen nästan, eller dagen efter, så det kom jag väldigt snabbt. Ja,
Jag var inte i skolan då efter det. Är inte här eller? Ja, just det, här är det. Stugan. Man kan inte gå in och kolla stugan. Nej, jag tror inte det. Det är rasrisken också. Vet du. Och polisen har väl sån här webcams som det heter, så att de har väl liksom, man ser ju om det går in folk. Ja, det är läst så. Om någonting. Nej, jag vet, de håller det väl lite. Det är länge sedan man var. Men ja, så. Nej, det finns inte så mycket att se faktiskt. Det är mest en tom stuga liksom, så att det finns inte så mycket att se. Är det öppet? Ja. Ja. Inte speciellt. Det är kallt och ja. Spökligt faktiskt. Jo, precis. Det är därför vi inte är här speciellt mycket på somrarna och sådär. Men ja, så ser det ut i alla fall. Nu kanske vi kan... Jag tänkte om du vill blunda, Jan. Vad sa du? Om du vill blunda. Blunda? Ja. Jaha, vadå då? Bara blunda. blunda och så tänker du på den här kvällen. Dina vänner. Tänk på vad som händer de här inne. Känn närvaro i rummet.